Bland de 400 företag som finns på Lindholmen Science Park så finns det många gemensamma beröringspunkter. Några av dem är HR-frågor och rekrytering. Men vilka är då utmaningarna? Och vad är nyckeln för de personer som jobbar med medarbetare som driver bolagen framåt? Allt ifrån arbetsrätt till ledarskap. Vi har lång erfarenhet av HR och vi startar nu ett nätverk på Lindholmen där du som arbetar med HR-frågor, oavsett om du har en särskild HR-funktion eller inte, kan komma och vara med. Du kanske vill eller behöver bolla tankar. Vill ni vara med? Kontakta oss.